Överlever Jannes farmor? Kämpa med det här. Idag i Överlever Jannes farmor så ska vi laga mikropopcorn. Low fat, för jag börjar bli fet. Eller vad säger du, farmor? Nu lite runt på maggen. Ja, just, tack, tack. Första utmaningen är att få upp denna påsen. Jaha. Det brukar vara något utmärkt någonstans. Inte har jag nog hittat något ensiktigt som ser ut som det skulle vara. Jag ska se min påse här när jag hittar den. Den är likadan. Ja, nu får du testa den. Att jag inte har trixat till din och limmat den. Det är något rött i hörnet. Jag tycker att det skulle vara det. Men det är nog som det är gjort för pensionär det här att man aldrig får upp. Se, jag gör min så här modernt, ungdomligt med tänder. Kolla. Kan man göra det med hamor som ett tandläkare? Och... Jag försökte imponera på det, men det blir det till när jag får upp det. 15, det är sekunder ännu. 20, 25, 30, mera bara, tryck. Snabbare framåt, snabbare. Två, nu är det 3 minuter, stopp, nu är det 4 minuter. Ja. Sen är det bara att tryck på start. Är det där det? Jep. Aj, ser du, det säger att dörren inte är fast. Knuff på den lite. Öppna den och stäng den igen. Så krångligt. Ja, och nu start igen. Ser du? Är du? Det här är som vår tvättmaskin. Ja, alltså, nu poppar det ännu, men du får se sen när du tycker vi ska ta ut det. Då ska vi se om det blir färdigt eller om det är några kärnor kvar eller om det är bränt. Jag tycker att det skulle räcka, ja, nu. Då tar vi ut det. Ja. Det har ju tyckt att det ser bra ut, ja. Lite där finns nog i botten, ja. Ja. Fåglarna ska få någonting. Och... Ja, det var därför du lämnade kärnor. Hur många kärnor tippar du på att det är här i botten? Ja, nu är det ju 100 kärnor. men det finns kanske 100 popcorn, så åtminstone hälften fick vi. Ja, men det finns det mera popcorn. Mera popcorn än kärnor. Ja. Det är ju nog kanske godkänt. Jaha, bra. Ska vi smaka på det? Vill du ha ett? Ja, vi ska smaka. Men det är lugnt faktiskt. Radio Extrem. Ja, det var salt. Jo.